igen. Det gamla det försvinner. I denna natursköna Göingebygd i nordöstra Skåne ligger den lilla byn Boalt. Där föddes de tre systrarna Sonja, Barbro och Agneta Norén. I byn fanns då skola, bageri, stenbrott, järnvägsstation och tre affärer. Flickornas föräldrar kom båda från musikaliska familjer. Mamma Edith medverkade ofta i byns lokalrevyer, medan pappa Torsten gärna spelade på sitt munspel eller Magdeburgerspel. Det blev mycket sång och musik redan från tidiga år för flickorna. Varje lördagskväll samlades familjen för att sjunga och spela den tidens schlagers. Den allra första skivinspelningen gjordes i Ågrens musikaffär i Kristianstad. Mamma nynna vill för pojken sin, vi tog i sång. Året var 1949. Sonja som då var 15 år och Barbro 8 år tog tåget dit för att spela in bland annat Missouri sång. Flickorna hade hört talas om att man kunde spela in en riktig grammofonskiva och tyckte det lät spännande. Ja, jag var för liten för att följa med. Jag var bara 4 år faktiskt. Mm, det var du. Ja, och då var jag var lite sur för det. Men jag tog gitarren och så la jag mig på köksgolvet och sen tog jag och spelade de ackord jag kunde, så jag tyckte det gick riktigt bra. Ja. Okay. Där jag lekte som barn, där är allting som förr. Där står stugan ännu invid grinden. 1955, när Agneta fyllde 10 år, började flickorna sjunga offentligt tillsammans. De närmaste åren därefter blev det mest sång hemma i byn när skytteföreningen hade sin årliga fest eller på syföreningens julauktion, där även flickorna agerat lucier under många år efterhand som de växte upp. Vid den tidpunkten kallade sig flickorna för systrarna Norén. Så småningom utökades engagemangen till SLU och IOGTs sammankomster. Ja, det var ju lite speciellt, för mamma hon sydde ju. Hon sydde ju många klänningar till oss. Och de var ju lite speciella. Det skulle ju ha lite skumgummi under kjola. Kommer ni ihåg det? Ja då. Så var de lika röna klänningarna. Ja, blommiga och liksom. Ja, det var det. Och ljusblåa var någon. Ja, ljusblåa. Ja. Jo, men de var fina. Ja, och röda sammetsklänningar kommer jag ihåg att de sydde åt oss också. Det hade vi med. Ja, stämmer det. Och sen var det några i nylon. Ja, det var ju modernt. Ja. Just då. Det var så vida runt i kjolen. Ja, visst. Jätterynkade. Ja. Nu blev det lite mera omfattande turnerande i södra Sverige som systrarna Norén, eller Noréns sisters, som vissa arrangörer valde att kalla dem. Det blev ofta framträdande i pauser på danstillställningar och det var oftast vid 22-tiden och i rökiga lokaler. Barbro och Agneta var mindreåriga och fick inte vistas på danstillställningar på sena kvällar. Ja, barnavårdsnämnden, de menar ju att du och jag, vi var för unga för att vara med på danstillställningar. Och det var vi ju. Ja. Och Olle och jag, vi var ju redan gifta på den tiden, så därför blev vi lite förmyndare över er. Ja, visst. Ja, det var ju bra. 1956 när Sonjas son Rolf föddes blev det lite paus, men så småningom blev engagemangen fler och fler. Då var det dagens schlagers som gällde. Vid ett av framträdandena på kyrkliga syföreningens sammankomst hemma i Boalt var även hembygdsforskaren och skriftställaren Tore Brogård engagerad att hålla föredrag. Ja, det var 1956 som jag i oktober var på en föreläsning nere i Boalp i Göinge. Och där träffade jag tre unga flickor som kom fram och presenterade sig som systrarna Norén. De skulle sjunga där på kvällen och på så vis underhålla publiken. Och jag var ju idel öra för att höra hur det här skulle avlöpa.
Jo men, kvällen kom och flickorna sjöng och jag satt och lyssnade. Och jag blev helt fascinerad av deras framträdande. I den där vevan så var jag faktiskt rätt ofta nere i Malmö på föreläsningar. Och det slog mig en tanke. Det kunde varit en trevlig kombination om de här flickorna kunde sjunga också som underhåll. Så jag tog kontakt med flickorna och frågade om de var intresserade för att följa med ner till Malmö och framföra sång och musik. Och de var ju väldigt positiva. Men jag vill ju nu gärna ha det på mitt privata sätt så att det skulle vara en större plats ju. Så jag tog kontakt bland annat med hemslöjden i Kristianstad för att höra om man kunde förhyra eller låna 3 stycken Göinge-dräkter. För det var en viss anknytning till föreläsningen och samtidigt var ju flickorna också ifrån Göingebygden. Jag framlade det här förslaget till dem och de var ju som sagt bara pigga på att följa med ner till Malmö. Och i Sydsvenska Dagbladet stod det då en artikel och så var det en annons. Och genom den annonsen så får man ju en ganska god bild utav på vad sätt Göingeflickorna kom in i reklamen. För i den annonsen var det utannonserat så här, för hela familjen. Dokumentärfilmen Allmogeliv i färg från Skåne och Småland, inspelad av Tora Brogård. Visas i Borgarskolans aula söndagen den 9 februari klockan 17:19. Det blir alltså en dubbelföreläsning. Och så står där i annonsen, sång och musik av Göingeflickorna. Ja, man kan väl gott säga, och det kanske de tyckte själva också, att i och med detta så blev deras artistnamn Göingeflickorna och här väl dokumenterat. Så var begynnelsen. Detta var upprinnelsen till vad som så småningom skulle komma att bli en familjeangelägenhet. Jag idel kärlek mötte, tanken går. Midsommarafton 1958 var 9 framträdande inbokade från tidiga förmiddagen till sent på natten. Talangtävlingar var populärt även på den tiden. Ja, en tävling som vi var med i, det var ju en rikstäckande tävling och det var ju delfinaler då. Och där vann vi ju faktiskt vår delfinal och det var ju meningen att de som blev uttagna skulle göra en turné över hela Sverige. Mm. Men redan då hade vi ju så många engagemang så att vi kunde ju inte vara med på den där. Ja, jag kommer ihåg faktiskt en tävling också som gick i radion från Karlshamn. Just det, ja. Och där var någon annan skånetös med också. Ann-Louise Hansson. Ja, just det. Ja, det var hon. Och där var faktiskt, där blev vi tvåa och hon etta. Kommer jag ihåg, vi sjöng den där Solsken kan man alltid finna. Ja, just det. Kommer ni ihåg vad som hände med den? Ja, det gör vi. Vi skulle ju sjunga kan man alltid finna då i den. Och så då sjöng vi kan man istället. Och då var det någon i orkestern som påminner om att vi skulle absolut inte sjunga kan man. Nej, kom nu ihåg att sjunga kan man. Utan det skulle ju vara då kan man. Och men, då var vi ju lite nervösa också. Ja, visst var vi det. Så när vi kom fram dit så sjung vi kammaren i alla fall. Precis, och vi var så ledsna när vi kom hem och hörde det. Vi grät ju, tror jag, när vi hörde inspelningen. Solsken kan man alltid finna, bara det finns en. 1958 sändes radioprogrammet Sommardans i Göinge med Hilding Pettersson från Tydingesjöns festplats och med flera tusen i publiken. Tidningen Arbetets talangjakt 1959 som gick i Malmö resulterade i att flickorna fick åka till Stockholm och framträda i Kungsträdgården med 30 000 i publiken.
Barbro fick sluta sin anställning som affärsbiträde och Agneta, som höll på att utbilda sig till damfrisörska, fick avbryta utbildningen efter 2 år när turnerandet tog överhand. Tack vare Agnetas utbildning hade flickorna egen frisör med på resorna. Det var mamma Edith som höll kontakten med arrangörerna. Hon tvättade och strök blusar. Pappa Torsten som var korgmakare var ofta barnvakt och hjälpte till där det behövdes. Sonjas man Olle och Barbros dåvarande man Kurt var omväxlande chaufförer åt flickorna. Ryktet om de tre systrarna från Göingebygden spred sig vidare omkring. Intresset var stort från lokalpressen. Hembygdsföreningar, idrottsföreningar etc. ville gärna ha systrarna till sina arrangemang. Vid det här laget hade även ryktet om de sjungande systrarna spridit sig över till Danmark. Den danske impresarion Jens Hemmel ville gärna ha över flickorna till Danmark för framträdanden. Ja, han tyckte vi såg lite för snälla ut, så att han tyckte vi skulle ha lite mer läberött. Läppstift. Ja. Och sedan så sa han också att han tyckte inte man såg vad jag spelade på den här sittran. Nej, just det. Utan han tänkte ju att man skulle bygga upp lite grann på bakkanten så att folket kunde se hur den såg ut. Ja. Vi var ju faktiskt över där. Ett tag var vi ju där varenda vecka. Mm. Och for framåt. Det var ju vänstertrafik i Sverige på den tiden, men högertrafik i Danmark, och det blir ju lite förvirrande ibland. Ja, verkligen. Ja, visst. Och det blir ju alltid sent varje gång vi var inne på kvällen. Så vi åker till färjan så vi kom fram till den sista. Vi gick på natten hem. Ja, det var bortom. Ja, det var bortom. Och vi kunde ju vara lite längre bort i Danmark med. Ja, vi var lite överallt på mön och längst Esbjerg bort. Esbjerg och bort på sjön. Lite överallt. Ja, precis. Ja. Vi övade i skolans gymnastiksal, för det var så bra akustik, ja, tyckte vi. Ola, han brukade ju ha sin bandspelare och spela in när vi övade. Och då passade vi väl på att göra någon demotape med, har jag för mig. Och den skickade vi faktiskt ett par stycken till Stockholm, till olika skivbolag. Och då tror jag det var ju faktiskt Simon Brem som nappade på det. Och ville att vi skulle komma upp. Det var en stor dag när Simon Brem ringde från Stockholm och ville skriva skivkontrakt med flickorna. Han talade om att han hade en speciell låt liggande som bara väntade på att skulle dyka upp någon som den var lämplig för. Och nu hade det hänt. Och inspelningen av första skivan med Kära mor var ett faktum. Ja, vi hade ju sjungit väldigt mycket slag och så den tidens moderna låtar då, så att när vi fick den här Kära mor då, så tyckte vi faktiskt att den var ju, ja, vi var väl lite tveksamma, för det var ju inte den stilen vi brukade sjunga, så den var ju ganska sentimental. Ja, just det. Ja. Men sen kom vi upp till Stockholm och då övertalade ju Simon Brem oss att det var precis vad vi skulle ha den här sången. Ja, det var ju jättespännande dagar där uppe. Ja, vi var ju... På hemma hos Ante Walter. Ja, det var till vi. Till exempel, han spelade ju till skivan. Ja. Och vi träffade ju många andra musiker. Ja,
det var ju fotografering och vi var ju uppe på Katarina-hissen. Och ja, det var högt. Var vi rädda. Och sen var vi var Hötorg City och det var ju så stort allting liksom för oss när vi kom dit. Och fotografer och allt vad det var. Ja. Mm. Men vi var ju, och sen var vi ju då i studion och bara det var ju jättespännande. En upplevelse. Mm. Skivinspelning i sig var ett äventyr på den tiden. Inspelningarna gjordes bland annat på Europafilm i Stockholm. Det var ju så på den tiden att när man skulle spela in en skiva då spelades ju allting in på en enda gång. Både musik och sång. Ja, så det gällde ju liksom att hålla tonen. Och skärpa till sig. Ja, precis. Just det. Skivan som var klar i februari 1961 blev dödskallemärkt på Sveriges Radio. Den fick alltså inte spelas. Den ansågs för sentimental. Tack vare att Radio Nord och så småningom även Radio Syd spelade Kära mor dagligen blev Sveriges Radio genom påtryckning från lyssnarna tvungna att spela den lagom till mors dag. Och tack vare att Kära mor nu också spelades på Sveriges Radio så blev turnerandet ännu mer intensivt. 1961 spelades även Kära mor och Min käre in på danska i Metronom studio i Köpenhamn. Det resulterade i att det blev medverkan i dansk tv, först med Fem på stribe och sedan Pladeparaden. Ja, den första tv-inspelningen vi gjorde det var ju faktiskt i Danmark. Ja, det var det. Innan Sverige. Ja. Mm-hmm. Jag har ett minne därifrån det första programmet. Kommer ni ihåg det att vi, ja av någon anledning så kallade de oss för de svenska bondepier. Ja. Jag vet inte varför men. Kan det ha varit, de trodde vi hade gård och sånt. Och ja. Kan det ha varit för kläderna skull kanske? Kan ha varit ja. Men så vet jag att av någon anledning skulle de ha in en häst, en liten häst med på. I mellanspelet. Ja, precis. Och den hästen slet sig från förtöjningen på scenen där så att. Det var en man som låg och kröp på knäna och skulle hålla fast den. Precis. Ja, den syntes ju i rutan sen. Ja, han låg och kröp på alla fyra där för att hålla hästen där. Ja, det var lite spännande. Det hände mycket. Svensk tv kom inte långt efter. Först med Gungstolen med Arne Eriksson som programledare. Och senare Storstugan med Harry Brandelius. Ja, vi fick ju provsjunga inför den svenska tvn. Mm. Ja. Och jag kommer ihåg att vår inspelningschef Bengt Bernhag, han tog oss med till konserthuset. Och vi hade egentligen ingen aning om vad vi skulle göra. Nej, vad det handlade om. Nej, utan att vi skulle provsjunga. Ja, vi var väl inte speciellt nervösa, men. Nej. Men inspelningschefen var väldigt nervös. Ja, men det måste ju i alla fall ha gått bra. Så att, vi fick ju lov att vara med på tv sen så småningom. Och där, där satt ju också en tv-producent som hette Karin Sjöman, så småningom Karin Falk. Just det. Ja. Och var det inte hon som var också höll i, vad heter det? Storstugan, ja. Ja, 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 precis. Hon, ja. Och så småningom då Gungstolen och de här som kom. Det var många tv-program då som kom. Mm. Ja. 1961 blev Kära mor årets melodi på Sveriges Radio. I konkurrens med bland annat Evert Taubes Så länge skutan kan gå. Ja, resultatet det skulle ju kunna göras på nyårsafton. Mm. Och jag vet att vi hade haft ett framträdande i Karlsborg. Och vi var ju väldigt spända och vi skyndade oss ut i bilen för att lyssna på radion och höra hur det hade gått. Just det. Och då, då var det ju klart att då hade ju Kära mor blivit årets melodi. Mm. Och det var lyckliga. Ja, det var ju en fantastisk revansch egentligen. Ja, visst var det. Om man betänker att den var dödskallemärkt. På Sveriges Radio tidigare. Mm. Ja, just det. Och det var det ju ibland sådana konkurrenter som Evert Taube bland annat. Så länge skutan kan gå, tror jag det var.
Och var det inte boxebåten på Ångermanälven? Ja, det var det. Och Torskog, man hade någon också där. Ja. Men jag vet ju att i direktsändning då så ringde ju Evert Torby från sydliga breddgrader och gratulerade då till den till vinsten. Ja, och det var ju Stickan Andersson då som hade ju skrivit texten. Och, till den gamla melodin. Ja, just det. Ja. I november 1961 invaderades den lilla byn Boalt av tv-team med skyhöga sändningsantenner och apparater. Och med den välkände KG Sigurd som producent. Det blev inspelning av Kära mor och Min barndoms klockor i Baltes backe utanför barndomshemmet. Jag kan höra min barndoms klockor ringa i det land som jag aldrig har glömt. Var jag bor skall en hälsning det mig bringa. Ja, det blev flera tv-program efter det med sin... Ja, visst. Ja, det ja. Kom ju mycket. Det var ju... Olika. Ja, förutom då det första som var Storstugan så var det ju Gungstolen med Arne Eriksson och... Många program med Bertil Nilsson. Ja, det var det. Från Malmö också. Det var ett valprogram. Ja, en del av dem. Och det var ju fler i Danmark också. Ja, TV i Tivoli. Och... Mm. Det var ju Nordvision. Det gick ju om hela Norden, tror jag. Och Plattparaden in i Danmark. Ja. Otto Leisner. Ja, och inte minst Hyllans hörna naturligtvis. Ja, ja det är jag. Var det, också. Det var ju det program som alla tittade på den tiden. Ja, i det programmet medverkade ju även vår mamma Edith. Mm. På hösten 1962 är det dags för Barbara att ta paus inför dottern Kristinas ankomst. Sonja och Agneta fortsätter turnerandet och första engagemanget är i Karlskoga. Det kändes ju lite darrigt. Ja, det gjorde det faktiskt. Vi var ju inte vana vid att sjunga på två bara vid den tiden. Det kändes lite tomt på något vis. Ja, oj då. Vi hörde din stämma i huvudet. Ja. Okay. Men det var ju tur i alla fall att det är du som har första stämman där och jag hade andra och du tredje. Ja. Mm. Så det gjorde inte så mycket. Så det gjorde inte så mycket. Nej. Så det gick rätt så bra, tycker jag. Det tycker jag. Ja. 1962 hade man så smått börjat göra dåtidens musikvideos som brukade visas som pausprogram på Sveriges Television, som då bara hade en kanal. En låt filmades på Metronomstudio i Stockholm, men visades aldrig i tv eftersom det fortfarande ansågs för kommersiellt av vissa inom ledningen på Sveriges Television. Den handlar inte alls om rikedom och makt. Där finns blott livets enkla ting. Där slösas ingen prakt. Vår lyckodröm skall nog bli sann. Vår lyckodröm skall leva kvar. Hur tungt och modigt vi ändet har. Vår lyckodröm har hoppets glans. Den måste finnas för oss någonstans. Den måste finnas för oss någonstans. Många parodier gjordes. En av de bästa stod Svante Thuresson, Magnus och Brasse för. Även i Danmark på Dyrehavsbacken gjordes en parodi. Samt också i många revyer runt om. Ja, men det var ju väldigt tacksamt med kläderna och allt det här. Ju, så. Ja. Men vi blev ju faktiskt ganska ledsna i början för det här. Ja, vi tyckte ju inte om det. Nej. Att så och så. Nej. Eller gjorde. Nej. Men sen pratade vi ju med Simon Brehm om det här och så säger han, ni ska vara väldigt tacksamma över att de gör parodi för det betyder att ni är välkända. Så att sen så gick det bra. Ja, precis.
Ett stort intresse var bland annat handarbete. Och det fanns alltid med i kappsäcken som avkoppling mellan framträdandena. Ja, vi hade ju sportintressen också på våra turnéer. Oh ja. Vi spelade bland annat bowling. Och vi var riktigt duktiga med. Oh ja, yeah. Visst var vi det. Och Sonja, du gjorde ju en riktig strike där så byxorna sprack, kom du ihåg? Ja, just det. Ja, gjorde det. Ja, du fick ju baklänges hem, eller hur? Ja, det fick jag göra. Ja. Rädd att någon upptäckte hur jag såg ut. Mm. Ja, 1963 blev det bland annat tv från Östarps gästgivargård på midsommarnatten med Lasse Holmqvist. Ja, det började ju tidigt på kvällen och höll på hela natten ända till solen gick upp. Mm, ja, det gjorde det. Och visst var det väl så att efterhand som olika artister, de hade gjort sina framträdanden på olika håll, så kom de dit och så gjorde de ett framträdande. Ja. En efter en kom man in. Och jag vet att vi kom nog inte förrän kanske vid ett tiden på natten. Nej. Nej, det var ju direktsändning och det var ju lite spännande. Ja, väldigt spännande. Att få det till att fungera. Ja, det var inte lätt. Barnens dag i Karlstad var en av många platser med mycket publik. Ofta ville många i publiken ha autografer och idolkort. Och det fanns de gånger det var så bråttom mellan olika framträdande att man fick ha färdigskrivna kort och lämna ut en hög till någon ordningsvakt som kunde dela ut dem. Tiden mellan platserna var ofta knapp, men på den tiden var det fri hastighet på landsvägarna, vilket också utnyttjades. Ofta så hade vi ett par, tre framträdande om dagen nu. Mm. Så att det fick ju gå väldigt snabbt emellan de här olika ställena. Mm. Som väl var det ju fri hastighet. Ja, och det gick fort. Vi körde ju Volvo Duett också. Ja, det gjorde vi. Och ibland så kunde faktiskt, när det hade gått riktigt fort, så kunde avgasröret gå sönder också ju. Kom ni ihåg? Ja. Oh. Vilket liv det var. Och när vi körde in på festplatsen var det världens dån. Ja, men det var ju ofta, kom man ju in i köer. Det, bland annat vet jag, cykeltävlingarna Vättern runt, det var ju ett elände alltså. Då var det stopp. Då kom vi ju för sent på platserna vi skulle. Ja. Oh ja. Det men, skulle vi naturligtvis ha reda på. Ja, det är klart. Det, skulle man det var inte alltid så lätt heller. Nej. Nej. Jag kommer ihåg att vi träffade, det var nog någon lastbilschaufför som berättade för oss en gång att han hade hört på, för det, sen gick det ju jättefort sen när vi väl kom loss så att säga. Och det är ju ofta E4 eller som det heter då. Riksetan heter det ju. Och då hade ju den här lastbilschauffören hört på polisradion att polisen hade sagt att nu är de på gång igen, men låt dem köra. Ja, vi var välkända tydligen. Ja. Mm. Och en gång så körde vi om en bit Mercedes. Mm. Och det gick rätt så snabbt. Det gick nog i 140 tror jag. Mm. Och efter ett tag så kommer den vita Mercedesen och kör om oss igen. Och stannar oss vid en parkeringsficka. Mm. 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 Och ut så kliver Ursula Wirt, den här rallydrottningen ni vet. Mm. Och hon var tvungen att stanna oss och se vilka det var som kom och körde så fort med en Volvo Duett. För den kom ju där svajande så här. Ja, det var inte lätt. Nej. Ett måste på turnéerna var fikastunderna. Man åkte gärna någon mil extra för att komma till favoritställena. Nu dansar du. Nu dansar jag, nu dansar troll och älvor runt i ljusa dag. En sommarnatt med tysta skratt går dansen efter Gustavs polska. Det tisslar här, det tasslar där, en uggla hoade fiolen ger konsert med vemodi och trollmagi. Nu dansen går till Gustavs. Under årens lopp medverkade flickorna också i flera radioprogram med bland annat Hilding Pettersson, Gnesta Kalle och flera gånger i frukostklubben med Sigge Fyrst. Du knappast någon tid att andas. Kom ge min vän, min hjärtevän, Simone Lys.
Resorna innebar att flickorna var mycket borta från sina familjer. Och när det passade så hyrde man stugor i området man hade engagemangen i, så att familjerna kunde följa med. Så till exempel i Järvsö, där Lillbabs kom på besök. Flickorna hade publikrekord på många platser. Bland annat i Örebro och Gamleby folkparker. Och sommarfesterna på många platser besöktes oftast av 3 000-4 000 personer. Flera gånger fick man hyra privatplan för att hinna med engagemangen både i Sverige och även vid flera turnéer i Finland. Bokningsböckerna var flitigt använda. Fram till 1966 var det flera Volvo Duetter som slets ut som turnébilar. Samma år gifte sig Agneta med Hans och så fick man ytterligare en chaufför på turnéerna. Ja, det blev ju väldigt många mil. Vi åkte 10 000 mil om året åkte vi ju när vi hade de här Volvo Duetterna. Oh ja. De var ju inte de bekvämaste att åka i precis nej, heller. Nej, det kan man inte. Lite ont i ryggen blev det väl efter det. Det blev det. Vi satt ju inte sådär väldigt bra precis. Nej. Vi satt och sov och gjorde vi med. De var ju bra packa i faktiskt. Ja, det var högtalare och det där. Men vi bytte ju så småningom. Ja, jag tror det var 66 va? Ja, det gjorde vi. Mm. Då köpte vi en Plymouth Satellite, eller vad den heter för någonting. Plymouth Satellite. Ja. Ja. Det var en härlig bil. Mm. Ja, det var det. Den var jättefin. Ja, det var den. Och så småningom, ja men det var ju på senare år, då blir det ju en Dodge också. En Dodge, ja. Den var ju bekvämt. Ja, visst. Ja, det var det. För det blir ju väldigt många mil på vägarna. Det betyder det var när vi vägarna var ju inte de bästa heller på den tiden. Nej, det var de inte. Verkligen inte. Det var inte hoppiga. Ja. Och riksittan, den gick ju igenom alla städer och småsamhällen och allt. Ja, gjorde den. Mm. Det är inte som nu. Nej. Nej. Gitarrerna de spelade på kom från Bjärnum och kallades Bjärton. Och så länge efter det företaget fanns så använde de sig av deras gitarrer. Flickorna fick många beundrarbrev, både från barn och äldre damer, men även från friande herrar. Sonja och modern Edith bemödade sig med att besvara alla breven. Det togs även fram en del affischer under åren. Under årens lopp har flickorna gjort många skivinspelningar. Ja, i början så gjorde vi ju faktiskt 2 EP-skivor varje år ju. Mm, det gjorde vi. Och så småningom kom det ju då, ja, singlar var det ju och LP-skivor kom ju så småningom. Ja, och så var det ju topplistor. Ja, kommer ni ihåg när de började med 10 i topp? Ja, det var 1961. Det var väl precis när Kära mor hade kommit ut. Mm. Och den kom ju med i första valet. Det var inte lätt för dem kanske att veta vilka låtar de skulle ta med. Nej, men det var ju väldigt blandat. Och det var ju allt från Elvis och Lillbabs och alla möjliga. Ja. Och så Kära mor då. Ja, visst. Mm. Och så gick det ju som det gick. Vi var med en vecka och sen åkte vi ut. Men vi gjorde det med bravur eftersom Elvis också åkte ut samtidigt. Ja, det gjorde han. Då kändes det tryggt. Mm. Ja, det var inte så farligt. Men så småningom så kom ju... Det var ju Svensktoppen. Svensktoppen, ja just det. Ja. Ja. Och därför hade vi ju med. Men Kära mor kom ju inte med där. Eftersom det var året innan den hade kommit ut. Ja, just det. Så det var andra som kom med där. Mm. Men den var ju med på topplistorna. Ja, oh ja. Ja, det var den. Var den det. Mm. Oh ja. Men på Svensktoppen så den första vi hade med det var väl Den äkra rosen blommar. Ja, det var det. Mm. Och så var det några andra till. Ja, då, det var ju flera utav dem som småningom. Ja. Så var det. Ett brev betyder så mycket för en far och en mor. Ett brev betyder så mycket mer. Tore Skogman har ju betytt väldigt mycket
för oss under åren. Oh ja, visst har han det. Han skrev ju faktiskt Ensam jag är. Och ett brev betyder så mycket åt oss. Och så skrev han ju några stycken signaturmelodier med. Ja, gjorde han. Ja, och Povel Ramel, han har ju också haft med oss, både Tore Skogman och oss, i en av sina sånger. Ja. Tore Skogman faller av, eller Göingeflickorna. Dans på en loge med dragspel, och så någonting till livs. Ja, en hel del skivsigneringar och sånt där har vi ju också fått uppleva. Ja, det blev ju så när det släpptes en ny skiva så skulle man ju komma på lite olika ställen och signera. Mm. Mm. Som de gör idag. Ja. Och en hel del idolkort har vi ju skrivit på någon. Kastat ut genom fönstren. Det blir ju väldigt mycket sådant. När vi hade bråttom till exempel. Ja. Så fick vi ju skriva idolkorten först. Och sen fick de kastas ut när vi körde. Mm, det blev bråttom. Ja. Och sen på alla de här resorna vi har gjort och alla framträdande och tv-program och sånt, så har vi ju träffat många av de stora svenska artisterna faktiskt. Och kommer ni ihåg när vi var på Skansen? Ja, nu vet jag vad du tänker på. Mm. Ja. När Gunnar Wiklund var där. Ja, precis. Då ville han ha någon som sjung kör till, vad heter den låten? Vi ska gå hand i hand. Ja, just det. Mm. Och då passade det ju att vi sjöng tillsammans. Ja, det gjorde vi. Det var riktigt roligt. Ja, det var det. Hälsa den där hemma. Hälsa far och mor. Hälsa stora syster. Hälsa lillebror. –1964 och 1966 medverkade flickorna i tv i dåvarande Östtyskland. –Då fick vi ju sjunga på tyska. –Ja. –När vi var där. Och då fick vi ju god hjälp av vår dåvarande producent Lennart Hanning. Han var ju duktig på tyska och han gjorde ju även översättningarna till låtarna. –Ja, det gjorde han. Och det var ju lite speciellt att göra tv där nere då på den tiden. För då tog de ju verkligen tillvara på arbetskraften. Ni kommer ihåg att där gick ju på varje meter på de här kablarna till tv-kamerorna, så gick det ju en dam då med en trasa och gick och torkade de här och bar dem efter tv-kamerorna. Ja, det var. Du vet ju vad de hette. Ja, vad var det? Var det inte kabelballetten? Jo, kabelballetten hette de. Och vet ni vad vi fick ju... Var sin stor fin bukett blommor då när det var slut på programmet vi skulle åka hem. Ja, just det. Ja, det var väldigt snällt. Mm. Verkligen. Mm. Hösten 1967 blev det en 3-veckors turné i USA. Många framträdande på svenska klubbar, skånska gillen, tv-framträdande, radioprogram i bland annat Minneapolis, där man skulle medverka en kvart. Men det slutade med en hel timme med sång och berättande om svenska traditioner. Kommer ni ihåg att i det radioprogrammet så var det de som ringde in och undrade om vi... hade hemlängtan eller ville ha lite bröd eller baka bröd eller bullar till oss och skicka dit eller komma med. Jag kommer också ihåg att vi fick försöka översätta en del av texterna som vi sjung på svenska då, översätta dem till engelska och det gick kanske lite stapplet, men vi gjorde så gott vi kunde. Det blir ju en hel timme av det hela till slut. Ja visst, vi skulle inte hålla på så länge. Nej. Men det var jättehärligt. Mm, det var kul. Ja. Tillbaka hemma i Sverige fortsatte det intensiva turnerandet med långa resor. 2 eller 3 framträdande per dag var inget ovanligt. 1968-1969 blev det lite längre ledighet när Barbro väntade sonen Jonas och Sonja sonen Tord. Sommaren
1970 bestämde man sig för att försöka ändra stil. Ja, då tyckte vi att vi ville förnya oss lite. Vi ville kanske byta ut dräkterna mot lite tuffare kläder. Ja, lite kort och lite stövlar. Du bytte väl också ut sittan? Ja, jag övertog en basgitarr istället för sittan. Mm. Det passade de låtarna lite bättre, de som vi hade. Ja, vi hade ju gjort en ny skiva bland annat. Och då fick vi också möjlighet att göra ett tv-program. Mm. Eget tv-program från Torupslott utanför Malmö. Ja. Och det var ju, det var kul. Ja, det var det. Då var det många olika melodier vi sjung och vi bytte kläder och... Mm-hmm. Ja, det var... Igen då kom det ett ösregn, men då hade vi paraplyer som tur var. Ja, just det. Ja. Och sen så småningom så bytte vi ju skivbolag. Och där var ju lite lärat inspelningsspel. Ja, det var han. Och han tyckte väl att vi skulle fortsätta i den stilen som vi hade där. Ja. Så det blev ju lite, lite poppigare låtar som vi sjung in då. Ett tag. Ja, men sen var det väl så att vår publik, de ville... Ja, förresten, vi var ju också konferensierer. Ja, ja, visst var vi det. Det var vi ju bara kläder. Ja, på LOs postorder. Ett par år i rad var vi det faktiskt. Ja, vi visade ju lite kläder också. Ja. Och vi var både på Skansen och i Helsingborg. Just det. Var vi också. Ja, det stämmer. Ja. Men publiken ville ju se oss hur de... De kände inte igen oss. Nej, de gjorde inte det. Så de ville nog ha tillbaka de gamla dräkterna igen. Mm. Ja. Mm. Och det är kanske där vi hör hemma. Det är det nog, det tror jag. Åtminstone vi. Ja. Lite paus blev det år 1973 då Agneta födde dottern Victoria. Lys min väg du genom mörka natten. Kom till min strand och ta mig vid din hand. Jag ser reflexer av en gyllene en månespegel vill i vatten. Jag ser den växer på min gyllene bro. Bär mig hem till dig en . 1975 beslutade sig Barbro, som tidigare hade skilt sig, att lämna gruppen för att i fortsättningen sjunga tillsammans med sin blivande man Lars, medan Sonja och Agneta fortsätter som Göingeflickorna. Ja, många trodde ju mer att vi hade blivit osams, men så var ju rakt inte fallet. Nej, det var det inte. Det var ju så att Lars, han arbetade ju på sitt håll och med ut och spela och på sena kvällar, och vi jobbade ju mycket på dagtid, så vi träffades ju faktiskt inte så mycket, så vi tyckte att vi kanske hellre ville försöka göra någonting tillsammans, så det var ju det som var anledningen till att det blev som det blev. Och då blev det ju Sonja och jag kvar. Blev det vi kvar då? Som tur var så var det ju då första stämman för din del och andra för min. Ja. Det var ju lite lättare att sjunga än att tredje stämman skulle varit kvar, så att säga, med Sonja. Mm. Kändes ju lite konstigt i början, men vi vande oss ju sen. Ja. Det gick bra det med. Ja, men så har det ju varit sen under många år att ni har sjungit på ert sätt. Ja. Och Lars och jag, vi sjunger på vårt sätt. På ert sätt, ja. Ja, visst. Så nu var det Göingeflickorna och Barbro och Lars. Kanske har du då en fras jag skrev, inte särskilt. Om du ger mig din, inte är det något unikum, men jag tycker den är fin. Så på min arm, månens skära lyftes ur lund.
1977 föddes Agnetas dotter Carolina och 1978 Barbros dotter Sara. Båda grupperna gjorde var och en på sitt håll flera skivinspelningar, radio- och tv-program under de följande åren. Så på en äng här någonstans i Trollamåla så står Barbro och Lars och de ska sjunga för oss en sång nu som ni väl känner igen. Dans bort i vägen. Varsågoda. Det var dans bort i vägen på lördagsnatten. Även nöden i glåden av spelet och skratten. Det var tjo, det var hopp, det var hej. Nils Utterman tåken och spelen var svanten. Var satt med sitt fällspel vid landsvägskanten. För du det. Där var bollar den präktiga taken. När fager och filmen har riten i fickan. När jäksam och skojsam och käck. Där var Kersti den trotsiga vandrande bilden. Där var Finnbacka, Britta och Kajsa och Frida. Och den studiga Marja i bäck. I samma sekund. Och vart du än väljer att gå. Ska du veta att jag finns. Fast vägen kan delas i käll. Är du bara ett steg från en vän. Fast vägen kan delas. År 2001 sammanstrålade flickorna för att fira 40-årsjubileum av inspelningen av första skivan med Kära mor. Det skedde på samma ort man hade gjort sista framträdandet tillsammans för 26 år sedan. Det blev mycket uppmärksammat i media. Men den gamla syrenen planterad av far, den sin fägring och doft skänker ut. Då gjorde även Universal grammofonbolag en samlings-CD med ett flertal av de tidigare inspelningarna. Detta uppmärksammades av promotorn Bengt-Åke Bengtsson. Mannen som bland annat tog Beatles till Sverige för första gången 1963. Han var just i färd med att lägga upp en turné med idel gamla välkända namn som Trio med Bumba, Bröderna Lindqvist och Bosse Larsson. Bengtsson tyckte att lite kvinnlig fägring inte kunde skada föreställningen och tog kontakt med flickorna för att höra om de kunde tänka sig att vara med på den landsomfattande turnén från Kiruna i norr till Ystad i söder. Och så blev det. Flickorna hade 1959 medverkat på hemmaplan när borgen i Osby invigdes och 2009 fanns de också med tillsammans för att fira borgens 50-årsjubileum. Du kan bo på livets tid. Du
Samma år medverkade de i Radio Nords 50-årsjubileumsprogram från Norrköping. Med artister som funnits med på radions topplistor. Bland annat Lillbabs, Ann-Louise, Lili Erhard, Rock Olga, Rock Ragge, Rockande Samen och många fler. År 2010 sammanstrålade man för ytterligare ett framträdande i Filipstad. Många roliga, trevliga episoder har det ju varit under årens lopp, tycker jag. Mm. Det har hänt mycket och du hade väl någon... Ja, hur var det med hon, damen? Vi träffade ju dottern till en dam uppifrån Norrland en gång. Hon berättade ju att hennes mamma, hon hade, det var det, 3 pelagonier i fönstret. Mm. Och de hade hon döpt till Sonja, Barbro och Agneta. Hon pratade om mig varje dag. Pysslade om dem. Pysslade om dem, ja. Ja. Mm. Jo då. Vi blev välskötta. Ja. Sen var det något annat som hände i Norrland också, i Lappland tror jag. Mm. Vad tänker du på då? Jo, det var, jag vet att vi skulle vara och sjunga på ett ställe. Och det var någon som berättade att det var ett par, ett samepar som hade gått 3 mil ner för att lyssna. Och de satt på första paket. Mm. Det är otroligt. Ja, det är det. Ja, verkligen. Det är roligt. Det var det. Inte kunde vi ana att det som en gång var vår dröm, att få stå på scenen efter så många år, fortfarande ska vara verklighet. Tack alla ni som har lyssnat på oss under alla dessa år. Tack. Kära mor, så började mitt brev, enda brev jag till mitt hemland skrev. Många ord nu svunnit sen jag for ifrån rymde från er mor och far.
stugan ännu kvar. Finns en sjön, finns ängen liksom förr. Finns en stigen till min lyckas dörr. Kära mor, säg får jag något svar. Kanske finns